Det var en gång för länge, länge sedan, så börjar alla sagor. Det var en gång en greve som lät bygga sig ett slott. Han kallade det Greveholm. Dit kom en underbart vacker ung kvinna på besök och greven blev kär. Men hon ville åka hem. Greven kunde inte tänka sig att låta henne göra det, utan han låste in prinsessan, för hon var en riktig prinsessa, i ett hemligt rum i slottet för att hon skulle stanna. Och århundradena gick. Så var det tills här om året. En familj, mamma, pappa och tre barn, fick hyra slottet över julen. De visste inget om prinsessan och inte heller att greven fortfarande smög omkring i slottets mörka korridorer. Inte heller att andra mystiska figurer också bodde där. Välkomna till Greveholm! De flyttade helt enkelt in med sitt pick och pack för att ha en härlig och underbar och fridfull jul. Men det blev inte fridfullt. Slottets invånare försökte skrämma bort mamma Astrid, pappa Leif och barnen Melitta, Ivar och Lillan. Tjuvar kom för att leta efter en gömd skatt. Nissar som arbetade för jultomten kom och la sig i. Och tv-bilden var svår att ställa in ordentligt. Och till slut dök också greven upp. Det blev en mycket äventyrlig vistelse på Greveholm för familjen Olsson. Det kan du vara säker på. Mängder med mystiska, läskiga saker hände under de här 24 spännande dagarna i december fram till julafton. Det är en härlig historia. När vi hörde den här historien, då ville vi berätta den för dig och för andra i tv. Det var inte så lätt. Till exempel så tycker spöken inte om att bli filmade. Så vi fick hitta på olika knep för att kunna visa den här spännande historien. Vi fick göra vår egen greve och våra egna spöken. Så kom med så får du veta några av hemligheterna om hur det gick till att berätta om mysteriet på Greveholm. Hej, välkomna till Greveholm. Jag har precis varit inne i slottet och träffat två gamla spöken som säger att det sitter en prinsessa inlåst i tornet. Ska man tro på spöken? Jag vet inte, det finns de som säger att allt har en naturlig förklaring. Vi får se. I berättelsen om mysteriet på Greveholm finns en robot som heter Sprak. Det sägs att Lillan hittade honom i ett vindsförråd i delar och plockade ihop honom och också fick igång honom. Ingen vet hur han egentligen såg ut, men vi gjorde honom som vi tror att det var. Jag är din pappa. Tror du eller ej? Ja, men kommer du väl ihåg? Från början fanns du i min dator. Och sen så plockade snickeriet fram dig på tv. De satte ett batteri i huvudet så du skulle kunna tänka. Och en svävande sten i magen så att du skulle kunna känna och fungera. Ja, vi fick ju sväva också. Och det är kul att kunna flyga. Det drömmer jag om varje natt faktiskt. Alltså. Det funkar! Den där tomtenissen visste inte vad han snackade om. I tv skulle Sprak blinka och lysa, han skulle kunna sväva och röra sig och han skulle kunna flyga. Sprak fick därför lampor som ögon och som händer och runt kroppen. Och för att kunna sväva fick han sitta på en pinne, en lång stång som lyfte och vred och vände på honom. Stången blev blå, för i tv så kan man göra allt som är blått osynligt. Sprak ritades i en dator men byggdes alltså också som modell. När han sitter på sin pinne kan han sväva en bit över golvet. Han kan gunga lite fram och tillbaka och luta lite hit och dit medan han blinkar med ögonen, med sina magringar och med sina två händer. En är röd och en är grön. Och pinnen är alltså blå och syns inte. Och bakom honom finns ett blått skynke som döljer den som styr honom. Höjdled, sidled och en liten tråd för att skydda huvudet. Sagan berättar att det var en liten motor som lyfte Sprak från golvet. Från den kom det eldsflammor.
Med hjälp av den motorn kunde han flyga och framförallt hoppa jättehögt. Vad ska vi göra här, Sprak? Här ser du Sprak som en bild från en dator. Oj, vad högt han hoppar. Ja, han tycker hoppa upp till vinden. Datorn är bra just för att kunna visa allt han kan. Men vänta, jag har en idé. Kom! Sagans Sprak var ju fantastisk. Det kan han ju inte visa om han sitter som en docka på en pinne. Men inte heller dockans Sprak är bara docka. Eldsflammorna kommer från en dator. När man ska göra en robot som Sprak så är det rätt så bra att ha en dator till hjälp. Här vill vi att jag ska spruta eld ur honom. Och det är det som är det gula i bilden. Just nu så är han ju bara som massa linjer den här roboten, men det fixar man på slutet om man sätter hud på honom, kan man säga, skinn. Man säger till vilka delar av honom som ska vara metall och vilka delar som ska lysa och blinka. Tack vare datorn kunde vi visa Sprak i bild precis som han var, enligt sagan. Sprak blev hela familjens vän, men mest blev han Lillans kompis. Det var ju hon som hittade honom, satte ihop honom och till slut fick igång honom. Men en gång höll det på att gå illa. Lillan provade ett batteri i Spraks huvud. Jag gillar Sprak så mycket. Han är liksom som en liten hundvalp. Men han färgar av sig väldigt mycket. Jag gillade honom från första ögonkastet. När vi skulle spränga honom så satte jag ett litet plåster. Sprak gjorde verkligen stor nytta på Greveholm. Och eftersom han inte kunde vara med själv så var det verkligen tur att datorn kunde hjälpa till att visa oss hur allt hände. Datorn var bra att ha också när det gällde att berätta andra delar av mysteriet på Greveholm. Bland annat om den magiska stenen. Den var Spraks hjärta. Det var från den han fick sin kraft. Den här magiska stenen kunde ge kraft åt många saker. Lillan upptäckte att den väckte upp Sprak. Och Ivar upptäckte att hans tunga svärd plötsligt svävade. Stenen är ju nu borta. Så den kunde vi bara visa med hjälp av datorn. Ja, det är sant. Det finns ett annat sätt. Det måste finnas ett snöre, en lina. Nej, är det någon magnet? Det måste vara någon slags magnetism. Jordmagnetism. Eller är det en synvilla? Luftskikt, temperaturskillnader, ljuset bryts. Nej, det kan inte. Nu ska vi få det här att sväva. Och det är inget fusk alltså, utan det är ren magi. 0,12 mm magi. Och så den, you know, Swiss Army. Ingen stor armé, men väldigt välmanikinerad. Ja! Och det var tummen som gick av. Där sa han, detta är så fint förstås. Kassan. Se var den vill ligga i luften nu också. Det ligger ju så bra också. Nu tar vi inte prova mer än frågor av. Ja. Hur mycket? Du kan sänka ner lite mer. Big Thurston, Miss Magic Crown. Wow, kolla det svävar. Och så är det bra Bengt, om du då kan fortsätta glida och sen kanske komma upp till överkanten av bilden och sen börja komma ner igen. Och stenen har sitt eget lilla liv liksom. Den fortsätter och sen vänder den på vägen. Pappa Leif som är ingenjör blev mycket bekymrad över Lillans magiska sten. Han gick länge runt slottet och letade efter svävande stenar. Pappa? Va? Vem? Vad gör du? Ja. Ja, sånt kan man aldrig veta. Flyger hit och flyger dit. Och sen är riket. Upp som en sol. Du är ju inte klok. Magiska, övernaturliga saker som den svävande stenen måste man använda knep för att kunna berätta om. Det gäller också farliga saker. Historien om Greveholm innehåller flera sådana. En är när pappa Leif ska sätta upp en parabol, en tv-antenn, på taket. Okej, ungar! Syns det något?
Men du Dan, vad hände egentligen med pappa när man är till taket? Du menar när pappa Leif trillade och hängde och dinglade i antennsladden? Ja. Det var inte pappa Leif. Det var en stuntman. Det är en slags akrobat som har tränat sig att hoppa från tak. Så det gjorde inte alls ont på honom. Men sen hade vi en docka också som vi kastade när det skulle se farligt ut. Här kontrollerar Dan själv hur det är att sitta på det där taket. För det hade ju varit jättefarligt att släppa upp pappa Leif på det riktiga taket och låta honom ramla ner. Ivar ska ju dessutom också dit upp och vingla. Så därför byggde vi ett lågt tak som stod direkt på marken. Nedanför fanns mjuka madrasser så att pappa Leif kunde glida av taket utan att slå sig. Okej, klart för tagning, Karin Gård. Peter, varsågod, börja. Och när Ivar lite senare kommer upp på taket så ska han försöka rädda skatten från både bovar och spöken. Akta! Okej, här kommer den! Okej, gör det igen. Vi kastar lite lägre. Så att det kommer in. Sen kastar den sån här. Ja. Så, syns den bättre då, Rickard? Ja. Den kommer... Varsågod, börja. Akta! Kasta! Ja, jag har inte kastat! Tack! Men vänta nu. Är inte pappa Leif verkligen uppe på det riktiga taket? Det ser man ju att det är väldigt högt ovanför marken. Den här bilden kanske bara är 2 meter upp. Men bilder där man ser marken, där syns det ju att han är jättehögt upp. Nej, också här är han egentligen bara 2 meter upp. Med hjälp av en stor blå skärm kan man trolla. Kom ihåg vad jag sa om att blått kan bli osynligt. Okej, unga! Syns det något? När pappan var uppe på taket, det var liksom en blå skärm bakom. Du menar den bilden? Ja. Ja, då kan jag berätta här för min mixer att när du hittar något blått i bilden så ska du fylla det med en annan bild. Och den bilden vi vill fylla med den här bilden. Och sen när jag gör det då så kan jag lägga på den och då får jag den att ligga där uppe i det blåa. Yes. Jag går till så här så går jag upp och så klickar jag på den och så, hopps, så är pappan högt upp i luften. Att bakgrunden i bilden inte hänger ihop med förgrunderna som är taket, det ser man ju när kameran flyttar sig åt sidan. Och det kan bli ganska kul också, man kan skapa till exempel en jätte av en vanlig människa genom att låta honom gå in framför den blå skärmen. Man ska inte vara för snäll, det lönar sig aldrig. Där är hon! Jag ska se till att hon blir lika rädd som Sofia av Nassau. Så rädd! Den gamla sagan berättar att det finns spöken på Greveholm. Och det dröjde inte så länge innan Lillan och Ivar förstod att spökena ville skrämma bort dem från slottet. Vi måste börja skrämmas på allvar. De här är omöjliga. Precis så där sa jag om familjen Gyllenstolpe också. Och kom ihåg hur det gick för dem. Ja, jo, de blev rätt så rädda. Just precis. Och du, familjen Krusenfoting, va? Puff. Och vanshältan, och baron Tott. Ja! De försvann ju hals över huvudet allihop. Ja. Vi har en fin liten tradition ihop, du och jag. Ja. När vi skulle berätta den här historien i tv blev det problem med just spökena. De visades inte, för de vill inte bli filmade. Om de nu finns överhuvudtaget. Så vi tog hjälp av skådespelare, för de gillar att bli fotograferade. Kom igen, är färdigt! Vad har du där för något? Få se. Nej, men det är ju den här grejen som ni alltid kutar runt med. Vad är det för något? Är det en kikare eller vad det är? Nej, men du väntar nu, se! Det är ju en sån där film! Haha! Ta den! Filma mig!
här är spöket Staffan. För länge sedan var han dräng på slottet. Nu när han är spöke har han en pil genom huvudet. Och så älskar han... ostkaka! Vad afton, Melitta? Stora syster Melitta är spökrädd och blir skrämd av Staffans spökkamrat som har ett svärd genom kroppen. Bry dig inte om dina föräldrar säger. Jag tror också på spöken eftersom jag är själv. Ursäkta om jag skrämdes en smula, men det är sånt vi spöken gör. Vill du ha lite ostkaka? Han var grevens betjänt på slottet samtidigt som Staffan var stalledräng. Han heter Jean och tycker att han är lite finare än Staffan. Vilken bra idé! Jag vet. Det är därför jag blev betjänt och du stalledräng. Vad menar du det? Du är inte lika smart som jag. Men bry dig inte om det. Fang är lite mer som en liten arg hund. Fang, Jean. Lite knä. Ja, som inte tycker om barn. Ja, han är ganska glad och arg. Ganska snäll. Ja, på sätt och vis. Fast han vill spela lite elak, va? Ja, innerst inne är han lite snäll. Han är elak mot oss, vi barn. Mm. Staffan är den snälla. Ja. Tror jag det. Tror jag det. Men för att kunna ha med Jean och Staffan i den här historien så var vi tvungna att ta hjälp av skådespelare. Men hur ska man göra för att vanliga människor, skådespelare, ska se ut som spöken? Jo, vi använder blått igen. Du kommer väl ihåg hur det här med blå färg kan användas i tv. Det kan göras osynligt. Jen och Pierre fick ha en blå slöja över sig. En lite genomskinlig slöja som man skymtar deras ansikten och kläder genom tyget. Det blå tas bort och istället ser man det som finns bakom dem. Hej ungar! Trolleriet händer inte i själva kameran utan med hjälp av maskiner i ett tekniskt kontrollrum. Hej. Vad gör du för något? Jag håller på med spökena. Men du, hur blir spökena genomskinliga egentligen? Det har vi gjort så att när vi spelar in dem så börjar vi med att ta en bild som är en ren bakgrundsbild. Sån här bild, va? Så att det finns någonting som är tom. Och sen när spökena kommer in så ser du här att de är alldeles blåklädda. Då kan jag berätta här för mixen att gå in i bilden med den här, och så säger jag dig, leta upp det blåa, gör jag med den här. Så klickar jag på den, och ser att det försvann. Okay. Sen kan jag då skruva här hur mycket jag vill se på dem, och genomskin de ska vara, och så. Och så här blev resultatet i det färdiga programmet. Prosit! Tack! Vad fint hon skrev! Ja. Det lät nästan som hon, Sofia av Nassau, Oskar den andres fru. Ja, just det! När var det hon var nu igen? Men du, hon skrik nästan likadant. Ja, 1896 var det. Du, ska vi skrämma de andra också? Ja, jo, men kan vi ha lite skoj med dem först? Ja, bara några dagar. Ja. De här två spökena vaktade slottet när familjen Olsson kom dit. De skulle skydda Greveholms hemlighet. Det vet jag väl. Men vi måste förstöra roboten nu innan lillan får liv i den. Du vill väl inte att den ska ta sig in till greven? Nej! Självklart! Den får inte störa greven. En god greve är en ostörd greve. Greve? Slottet heter visserligen Greveholm, men där bor väl ingen greve nu? Men vänta, Staffan och Jean arbetade ju på slottet innan de blev spöken och då bodde det ju en greve där, en sur och elak en. Va? Jag behöver inga vänner. Det var länge sedan. Men greven finns faktiskt kvar på Greveholm. Sagan berättar att han finns någonstans på slottet och att han numera är ett skelett.
Inte lär han vara snällare heller idag. Men hur han faktiskt ser ut, det vet vi ju inte. Så vi fick hitta på en bild av greven som han ser ut idag. Vi fick alla reda på att det fanns ett skelett. Ett spöke, riktigt lurig faktiskt på Greveholm. Och det blev min uppgift att försöka plocka fram honom så alla kunde se. Tjena Spak. Titta här, skelettet. Vänta lite, vänta lite. Det är inte alls farligt här. Det här är bara det här lilla skelettet som vi alla råkade ut för i julas. Jag gjorde nämligen så här då. Att först så hade jag, så skissade jag fram honom så här. Med en penna. Och sen så fick vi fram en trådmodell av det hela. Och sen fick han färg och skuggor. Här smyger han omkring i slottet. Men vad hinken gör där uppe, det får ni se själva på filmen. Vi fick alltså hitta på en egen bild av hur greven ser ut som skelett idag. Men när familjen Olsson kom till Greveholm, då fanns han där och de träffade på honom. Men vi hittade honom aldrig. Så med en teckning som underlag byggdes han upp i en dator. Vi hörde talas om en greve på slottet Greveholm. Och här har jag gjort honom i datorn. Sökt plocka fram det som sägnerna förtäljer. Och jag ville inte att han skulle bli för läskig. Så att jag jobbar en hel del med ansiktet. Han fick ögonbryn, ögon, och han har bara tre tänder. Han ser rätt så snäll ut, tycker jag. Och han fick lite sån här lövformade ögonbryn. Du ser ett som lyser här. Och runda ögon, han ser överhuvudtaget rätt så dum och harmlös ut. Och det är rätt så bra när man har en dator, för då så kan man ju få ett skelett att röra på sig. Och som vanligt, bilden av skelettet mot blått läggs samman med bilden av ett rum. Och här är resultatet. Kalla inte mig för häxa, snorunge. Vad har ni gjort? Det hände verkligen massor med spännande, märkliga, roliga saker när Lillan, Ivar och Melitta och deras föräldrar besökte Greveholm den där julmånaden för ett tag sedan. Här har jag bara kunnat berätta om några av de sakerna, men det hände så mycket, mycket annat. Vi gjorde till exempel spökena inne i datorn. Krig är dumt. Ta den då. Vilken fegis, han är boller. Du får ta med svärdet. Jag tar han med pilen, han är roligast. Han är svärdet är coolare. Kolla, han fick pricken i huvudet. Det var ett mycket roligare spel. Och vad är det för ett vitt spöke som kommer springande genom parken? Spöken! Och vart leder lönndörren? Och vem pratar högt i slottet på natten? Då måste det ha varit jag! Och vad är tjuvarna ute efter? Ser du något? Ja. Varför flyger tidningen sin väg? Det kliade skön på ryggen. Tack ska du ha.
Och vad är det tidningsbudet Måns vill fånga i sin säck? Jag har fått ett spöke, Melitta! Bra tidning det här. Det är bara lite svårt att läsa här inne. Du kan inte släppa in lite ljus. Ja, men då sticker du bara. Jag vill bara läsa serierna, snälla. Ja, jag vet inte. De är jätteroliga idag. Jag älskar Bamse. Men du, vad var det i den här säcken? Det tänker inte jag tala om. Kom nu. Det här och mycket, mycket annat får du vara med om när du ser mysteriet på Greveholm. Du kan ju försöka lista ut hur vi burit oss åt för att berätta sagan på det sätt som den verkligen hände. Eller titta bara, för det är en spännande, rolig och märklig historia.